Idag ska du få lära dig att gestalta action. Men innan vi kommer in på det, ta och prenumerera så missar du inte nästa avsnitt heller. Och du vet väl att alla avsnitt i den här serien finns här också. Det är bara att klicka på länken här nere nu. Action! Det du ska få lära dig nu det är någonting som är ganska undanskuffat som kunskap. Det är inte så många som kan det här. Det är inte så många som tänker på det här. Det här. är etablerade författare som inte riktigt har greppat just varför en actionscen fungerar och varför den inte fungerar. Eller varför en interaktion mellan två människor fungerar och inte fungerar. Det viktiga när du ska gestalta action eller när du ska gestalta en interaktion mellan människor, det är att du låter läsaren bottna. Vi måste veta var vi är, vi måste veta vilka som befinner sig där på platsen. Det är det första. Vi behöver få reda på avstånd. Hur nära är de här varandra? Om det är två personer som har väldigt stor respekt för varandra och som befinner sig i en konflikt, då är det ju avståndet otroligt avgörande. Och miljön förstås. Hur ser det ut runt omkring dem? Är, det, är de inne i ett rum där det bara finns en dörr ut och en av dem blockerar dörren? Befinner de sig i en bil? Är det en utemiljö? Det vill säga att det finns andra människor i en viss närhet. Andra saker som är viktiga är ju förstås hur personerna rör sig i rummet, i förhållande till varandra. Det blir ganska tråkigt och orealistiskt om två personer bara står och pratar och vi får inte reda på någonting om rörelserna i rummet. Vi behöver i detalj veta hur de rör sig i förhållande till varandra. Om det är en laddad scen, då vill läsaren ha så många detaljer som möjligt. Ja, det är faktiskt så att det finns en dramatik i detaljerna. Bara det här med avstånd och hur de olika karaktärerna förändrar avståndet är superintressant. Vi kan ju också ta upp sånt här som tid på dygnet i och med att människor beter sig faktiskt på olika sätt under olika tidpunkter på dygnet. Nu ska du få göra en övning. Jenny blir jagad av en hund i ett trapphus. Beskriv händelsen. Och var noga med att beskriva avstånd mellan Jenny och hunden, hur hunden rör sig, hur Jenny rör sig, hur trapphuset ser ut, var Jenny kan leta efter flyktvägar, vilka trappor hunden har svårt för. När du har skrivit den här texten, du kanske bara skissar den, och det går också jättebra. Men när du har skrivit den, ta gärna och publicera den här nere. Jag kommenterar alla texter. Det kan ta lite tid, men jag kommenterar dem. Lycka till med romanen!